Klimatet väcker allt starkare känslor och åsikterna går isär om hur man konstruktivt bör hantera situationen. Vad är egentligen klimatkänslor? Påverkas politik och medierapportering av känslotillstånd? Och vad händer med ett samhälle som agerar emotionellt snarare än rationellt i komplexa frågor? Dessa frågor tar jag upp i veckans videokrönika om klimatkänslor. Jag har varken skattesubventioner eller klimatkänslor och är därför helt beroende av ditt frivilliga stöd. Gillar du mina filmer så hjälper du mig därför att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen som syns här nedanför, eller kanske genom att köpa ett exemplar av min helt nya bok Bli fri som finns tillgänglig på henrikjonsson.com just nu. Jag släpper en aktuell ny videokrönika varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid, så se till att prenumerera på kanalen här nedanför, bli notifierad och följ min Substack så du inte missar någonting. För idag talar jag om klimat, komplexitet och om känslor. Häng med! Seriefiguren Bruce Banner var så övertygad om sin egen forsknings ofelbarhet att han egenmäktigt tvingade fram ett riskabelt experiment. Banners kunskap visade sig dock vara ofullständig och experimentet förvandlade den högmodige vetenskapsmannen till en stor grön känslostyrd best. Förmågan att sätta kritiskt tänkande före känsloupplevelser är unik för människan, men också en källa till den inre konflikt som Bruce Banner och den otrolige Hulk gestaltar. Ofta är det nämligen just komplexa och emotionellt laddade situationer som är i störst behov av klarsynt kritiskt tänkande. Klimatfrågan är ett aktuellt exempel på just denna typ av situation där en upplevelse av hot utlöser mängder av emotionella reaktioner i form av allt från flygskam till klimatångest, och där känslotillstånd allt oftare framförs som rena argument. Ni grät båda två här nyligen. Varför är det här så känslosamt för er? Nej, men dels, alltså själva frågan handlar ju om liksom framtiden för jorden. Så det finns väl liksom ingen mer laddad fråga egentligen. Den klimataktivistiska mödraföreningen Rebellmammorna argumenterade exempelvis nyligen om en myndighetsaktion på följande sätt. Vi tog vår vanliga cirkel med mammor, klimatbudskap, musik, tal och framförallt klimatkänslor från gator och torg in på en myndighet. Det är ju svårt att titta bort från oss rebellmammor när vi sitter där lugnt och stilla med våra känslor. Det står naturligtvis var och en fritt att demonstrera som de själva vill, och det är inte förvånande att känslor lyfts fram just i det passionsdrivna gräsrotsledet. Mer överraskande är dock att även medier återkommande utnyttjar direkt känslodriven dramaturgi i just klimatfrågan. Ett exempel på detta är hur Sveriges Television istället för att granska ansvaret för Sveriges delvis självförvållade effektbrist har valt att producera en hel uppsjö reportage där energisnål livsstil istället lyfts fram som en moralisk förebild. När elpriserna började stiga under oktober månad förra året gjorde Sveriges Television ett uppbyggligt reportage om en Uppsala-familj som stängt av sin el utan att betrakta det som en uppoffring. Många svenskar bävar nu inför en kall vinter och skyhöga elräkningar. En som inte gör det är Linda Elvingsson och hennes familj. De har stängt av all värme och varmvatten. Det är slöseri med pengar
när jag kan göra den här lilla ansträngningen. Jag stängde av varmvattnet för jag tyckte inte att jag behövde det. Jag förstår inte varför man ska hålla på och duscha hela tiden. Vad gör alla de här människorna, i Stockholm, som inte ens har kroppsarbeten? Varför ska man duscha hela tiden? Personligen så har jag alltid tyckt att det varit konstigt att man ska behöva duscha varje dag och tvätta sina kläder varje dag. Vi behöver ju känna att det är jobbigt för att sen känna att det är bra. De sakerna man kan göra för sig själv här, alltså hugga ved eller gå ut och plocka potatis eller någonting. Det är jobbigt, men det ger stor belöning. Månaden efter producerade nyhetsredaktionen på Aktuellt ett 11 minuter långt inslag om hur tillfredsställande deras egen reporter tyckte det var att spara på elen. Vår reporter Simon Krona provade att elbanta hela november och så här gick det för honom. Under en månad ska jag elbanta så mycket jag bara kan. Man kan ju trycka in hur mycket som helst i en tvättmaskin egentligen. Så, 12 tum då. Nu är jag alltså klar och den här månaden så är jag alltså nere i 169 kilowattimmar. Så vilket motsvarar en minskning med 58%. Det är ju för jävligt bra. Både Energimyndigheten och regeringen har ju uppmanat oss att minska på elanvändningen och platta kurvan och så säga. Det är något djupt inom en som tycker det är skönt att vara med lite grann i det här med att platta kurvan. Strax efter detta valde Sveriges Television att lyfta fram en kvinna som valt att flytta ut i skogen för att leva utan vare sig el eller rinnande vatten. Du har inget rinnande vatten, du har inget kylskåp. Nej, man får pumpa. Har jag rinnande, så länge man pumpar så rinner det. Och så diskar jag i baljer och maten förvarar jag i en grop i golvet. Så här håller det kallt hela vintern i alla fall. Jag tänker inte att det är något annorlunda eller att det är något jag offrar. Ja, men jag tjänar ju pengarna på att inte kakla ett badrum. Att inte bygga. Det är mycket pengar bara för att tvätta sig. Men det här är drömmen, tycker jag. 2 dagar senare släppte man ännu ett reportage om en familj som sagt upp sin elektricitet. Så ni har alltså ingen elräkning alls? Nej, det har vi inte. Nej. Och hur känns det? Det känns jätteskönt, jättebra. Hur är det att leva så här utan el i huset? Ja, mysigt ska jag säga. I samband med elpristoppen i början av januari i år producerade Sveriges Television ännu ett inslag om elbesparingar, med denna gång fokus på att minska användningen av spis och ugn. Men du startar ugnen en gång i veckan? Japp. Och då maxar du? Då maxar vi. Vad har du för elräkning nu? Jag tittade faktiskt i morse och jag ligger på ungefär 12-13 kilowattimmar per dag. Och så kör vi resterande på eftervärmen. Så sparar vi hur mycket energi som helst. Denna video riktar ingen kritik mot de individer som väljer att leva resurssnålt, men problematiserar däremot det faktum att Sveriges Television med emotionell dramaturgi lyfter fram frugalitet som en moralisk förebild i högre grad än man utkräver politiskt ansvar för Sveriges effektbrist. Dessa ekoprimitivistiska ideal används inte bara som en emotionell påverkansmetod, utan även idealen i sig är irrationella och känslostyrda. För om en majoritet av Sveriges urbana befolkning verkligen skulle försöka ge sig på att förverkliga denna romantiserande knohult-livsstil, så skulle deras behov av vedeldning ensamt öka Sveriges koldioxidutsläpp drastiskt, samtidigt som en omfattande avskogning hade skapat en veritabel klimatkatastrof. Oavsett hur klimatvänligt torparlivet än må kännas. Samtidigt som man med romantiserade ekoprimitivistiska ideal uppmanar Sveriges befolkning att minimera sin elförbrukning, så ifrågasätter nästan ingen
att ett litet fåtal extremt subventionerade gröna industrisatsningar i Norrland nu kräver elektricitet som motsvarar ett helt Finland. Det är talande att Sveriges Televisions program om dessa gröna satsningar missledande rubriksattes som “Näringslivets krav på regeringen”, trots att programmet endast speglar 3 specifika bolags egenintressen. Intressen som dessutom resten av näringslivet är emot. Denna gröna känsloinramning genomsyrar även programmets val av vinklar, utgångspunkter och frågeställningar. Alla måste ställa om. Alla måste ställa om. Detta generaliserande påstående tar sedan som intäkt för att de specifika industripolitiska projekt som man investerat politiskt förtroendekapital och medborgarnas skattekapital i är helt oundvikliga nödvändigheter för att Sverige ska kunna nå sina klimatmål, oavsett hur mycket el de än må behöva. Det är inte klart om SSAB får el till anläggningen i Luleå här i slutet 2028, 29, 30. Kommer ni kunna leverera det? Kommer Sverige kunna leverera det? Man börjar i den här änden. Vi behöver lyckas med det här om vi ska kunna nå våra högt uppsatta klimatmål. Men det är det här som på riktigt skulle kunna få bort flera procentenheter, i det här fallet 10 procentenheter av Sveriges totala koldioxidutsläpp. Ingen problematiserar det faktum att bara en bråkdel av det gröna stålets kolossala energianspråk skulle kunna fasa ut kvarvarande kolkraft i alla Sveriges grannländer med betydligt bättre koldioxidreduktion per investerad krona än vad satsningen på grönt stål medger. Istället duckar SSABs VD Martin Lindqvist frågan om sitt gröna energibehov genom att endast nämna de närmaste årens produktionsomställningsbehov. Kommer SSAB ha tillgång till all den el ni behöver här på kort sikt? För SSABs del så hamnar det om i storleksordningen 3-4 terawattimmar för att ställa om hela vårt nordiska produktionssystem. Ja, men den här elen finns ju faktiskt inte riktigt än i Sverige. Och när det här ska vara fullt utvecklat då ska ni ju göra av med er el än hela Danmark. Alltså är det försvarbart att ett projekt ska kunna få så mycket el? SSAB ska göra med 3-4 terawattimmar i hela Norden. Vad Lindqvist däremot inte berättar är att SSABs slutliga produktionsbehov enligt Hybrids egen webbsida kommer att uppgå till ungefär 15 terawattimmar, vilket alltså är mer än hela Skånes nuvarande energiförbrukning. När Lindqvist återfrågas om SSABs energibehov byter han helt enkelt enhetsangivelser och påstår att nettoenergiåtgången i själva verket kommer att minska jämfört med nuläget eftersom man går från kolkraft till el. Men det kommer ju kräva väldigt mycket el. Man ska komma ihåg är ju att det kommer kräva mindre energi. Vi gör ju med ännu mer energi idag, så vi byter ju egentligen energibärare från kol till el. Detta stämmer faktiskt inte alls, för kol är ingen energibärare utan en energikälla. Och energi i form av el har betydligt högre kvalitet och förädlingsvärde än den värmeenergi som utvinns vid förbränning av kol. Detta vet naturligtvis Lindqvist, men hans retoriska grepp räcker för att slippa fler besvärande följdfrågor. Faktum är att programledaren inte en enda gång påpekar det faktum att de norrländska gröna satsningarnas sammantagna energianspråk på närmare 100 icke-existerande terawattimmar måste diskuteras i sin helhet. Istället nöjer hon sig med att låta Lindqvist oemotsagd beskriva situationen som en fantastisk möjlighet att bli världsledande. Vi har ansökt om pengar inom Hybrid för forskning och utveckla ny världsledande teknik. För att det här är ju världens möjlighet. Att havererade storsatsningar på förment världsledande ny teknik i Norrland har varit en återkommande politisk föreställning under över 40 års tid är det inte heller någon som nämner. Folk går över till de energivänliga alternativen. Vi ligger i världsfronten.
Slutligen fastslår Miljöpartiets klimatpolitiska talesperson Elin Söderberg att endast en snabb utbyggnad av sol- och vindkraft kan möta industrins behov. Det som behövs nu är ju el, nu i närtid. Och då är det energieffektiviseringar och snabb utbyggnad av sol- och vindkraft som kan möta upp industrins behov. Ingen frågar hur sol och vind ska kunna lösa de gröna satsningarnas enorma energibehov, eller vad kostnaden för detta egentligen är. Ingen problematiserar heller det faktum att Miljöpartiet helt nyligen tvingade fram avveckling av kärnkraftsenergi som motsvarar SSABs nuvarande behov flera gånger om. För det finns inget sammanhållet kritiskt tänkande bakom någon av dessa satsningar, krav och tv-program. Det finns bara klimatkänslor. Hushåll och företag förväntas alltså permanent sänka sin energiförbrukning med ekoprimitivistiska förebilder, trots att detta både sänker produktiviteten, ekonomin och livskvaliteten, samtidigt som dessa regressiva ideal faktiskt är klimatmässigt värre än vad en modern urban livsstil är. Samtidigt sluter politiker och aktivister reservationslöst upp när svagt underbyggda gröna högrisksatsningar plötsligt gör anspråk på mer ny el än vad hela Finland förbrukar. Och ingen ifrågasätter rimligheten i att denna el alltså på rekordtid ska kunna trollas fram genom obudgeterade sol- och vindkraftverk. Detta är Hulkens klimatlogik. Starka känslor transformerar tänkande människor till en stor, grön, känslostyrd bäst som ytterst gör mer skada än nytta. För den som har läst sin Hulk vet att slutdestinationen för okontrollerbara gröna känslor ytterst alltid sammanfattas med orden Hulk, krossa! Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet där nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att komplexa frågor hanteras bättre genom kritiskt tänkande än med starka känslor. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.